Här finns han nog på den. Ja, stöddig typ. Ja. Det var jätteroligt. Så vi får ofta frågor om det. Ta fram dem. Då också beställningar. Hur kände fröken? Ja, var det där? Ja, det var jag. Det var väldigt, väldigt roligt. Ja. Jag ska ta fram en kopia. Katalogen där är ju poppis. IKEA-katalogen är också jättepoppis. Och, vi har väl de tidiga frökatalogerna är jättepoppis. Det här är den första IKEA-katalogen, var det inte det? Jo, från 54. Oj, vilken då? Den är första. En 53, den kanske. Ja, där, just det. Ja, bra kamera där. Alltså, det är ju de är ju liksom, de är ju, ser du, de hänger inte ens en gång. De är ju, det är därför de är lite känsliga. Även den här från 77, det är ju liksom sliten, kan man säga. Alltså, då har den ändå bara skickats direkt från tryckeriet. Men den har varit utlånad här. Folk har velat läsa den och låna. Och då är det ju liksom, då är det, just, det är ju det som är händer om det är slitage. Och det blir. Alltså, försiktig man är så roligt. Vi har alla gamla skolkataloger. Här finns han nog på den. Ja, stöddig typ. Ja. Det var jätteroligt. Så vi får ofta frågor om det. Ta fram dem. Då också beställningar. Hur kände fröken? Ja, var det där? Ja, det var jag. Det var väldigt, väldigt roligt. Ja. Jag ska ta fram en kopia. Kan man säga. Alltså, då har den ändå bara skickats direkt från tryckeriet. Oj, vilken då? Den är första. De är ju liksom, de är ju, ser du, de hänger inte. Där är den. Och det här tror jag är olympiskt OS i Stockholm. Jätteförsäljning. 1912. När man har flugit sitt första e-kort. Var det så? Ja. Första gången man flyger utan flyglärare är man stöpt. Sådär. Sånt här svarar man sig. Där är den. Allmänna jobb. Och det här tror jag är olympiskt. OS i Stockholm. Försäljning. 1912.